Du är varmt och hjärtligt välkommen till veckans webbsändningar från Gemensam Framtid här i Alvik. Och jag som talar heter Lasse Svensson, processledare och del av kyrkoledningen. Och som vanligt så har vi några minuter, 10, så där 15 kanske framför oss, där vi försöker tala om det som är aktuellt just nu. Och alltid aktuell är ju du, Ann-Sofie, som finns med här idag i studion. Hur mår du? Jo tack, det är bra. Det är mycket att göra nu. Det är nu. Mycket, ja. Men det är spännande. Just det. Vad är det som är mest just nu? Just nu håller vi i kyrkoledningen på att arbeta med organisationen för den centrala verksamheten som ska ligga här i Alvik, men kanske också någonstans ute i landet. Just det. Kopplat till de regionala utredningsfrågorna. Och det kan man ju ha mycket frågor om. Jag ska säga till dig som tittar på detta att du är välkommen att mejla in precis när som helst. Och du gör det på live@gemensamframtid.se. Du kan också bara klicka här i fönstret där du ser mig på. Så kan du skicka in en fråga direkt. Till exempel till Ann-Sofie, men det kan ju vara precis vad som helst. Du, en fråga som är ganska het nu då ute i landet och som många är intresserade av. Det är ju kyrkoledarfrågan. Ja. Vad händer i den? Ja, som kanske många ändå vet så har vi 14 nominerade kandidater som har sagt sig stå till förfogande. Mm. Vi i rekryteringsgruppen som är en del av kyrkostyrelsen intervjuar och samtalar med de här 14 kandidaterna. Det är ett par intervjuer kvar. Just. Sen den 9 december klockan 19 på kvällen är alla välkomna att titta på webben. Och några har möjlighet att komma på plats inom Malmskyrkan att vara med när vi för ett samtal med en grupp av de nominerade kandidaterna. Fler än 3 men färre än 14 har vi sagt. Ja, det för att det ska kunna bli ett samtal om kyrkoledarskap. Och Norrmalmskyrkan ligger här i Stockholm? Norrmalmskyrkan ligger strax in till Odenplan i Stockholm. Ja. Och det här samtalet då kan man se det på webben. Kan man skicka in frågor? Mm. Det går bra, man kan skicka in frågor i förväg om man vill, men man kan också skicka in frågor precis på samma sätt som du sa här i början. Ja, just det. På webbsändningen. Just det. Mm. Just det, liksom live sådär då. Ja. Mm. Ja, och sen förväntar ni då i rekryteringsgruppen att församlingar eller enskilda hör av sig och säger att hon var bra eller han var inte alls bra? Eller? Det får man ju naturligtvis göra, men vi kommer inte aktivt att gå ut och fråga efter det. Det finns möjlighet att komma med spontana synpunkter, men det här känner också som ett underlag för kyrkostyrelsen att sen komma med förslaget inför kyrkokonferensen. Och vi har ju tidigare sagt att vi ska försöka komma med ett förslag runt årsskiftet på vilka 3 vi vill se i det här kyrkoledaruppdraget. Just det. Nu tänker ni då att det är 3 personer, en som är kyrkoledare och 2 som är biträdande kyrkoledare. För en biträdande kyrkoledare så kan ju det också vara en diakon. Ja. Och där måste det inte, det finns inte i våra stadgar att det måste vara nomineringar från församlingar. Så att det innebär också att ni är fria att gå utanför dem. Ja. Så enligt stadgarna så är det som sagt just vid valet av kyrkoledare som man ska nominera från församlingar. Men till biträdande kyrkoledare finns inte någonting sånt. Spännande. Mm. En annan sak som också är på gång, i alla fall när man tänker in kansli och sådär, hade vi en personaldag i förra veckan med alla nationellt anställda i de 3 bildarsamfunden och Gemensam Framtid. Det var kul. Ja, det var jätteroligt. Det var över 70 personer som kom hit till Alvik i torsdags. Mm. Och vi hade möjligheten att få prata tillsammans om, både få information och ha ett samtal kring 3 spår på förmiddagen som handlade om regionutredningen utifrån den delrapport de har lämnat. De 3 fokusområdena, Bibel och bön, uppdraget och trovärdighet som vi lever med det här första året, särskilt tydligt. Och sen fick vi möjlighet att informera om förslaget till organisation för det centrala kansliet. Just det, och det är ju många, det är ju vid det läget då att det är ett övertagande verksamhet. Det innebär att personalen så småningom ska tas över, och där finns då en tydlig tidplan framtagen för det. Och du kan väl berätta lite om hur det blir. Ja, just nu pågår, som jag inledde med att säga, pågår ett arbete med att då utsmejsla fortsättningen och ner på detaljeringsgrad av det här organisationsförslaget som sen ska fastställas efter förhandlingar, fackliga förhandlingar ska det också fastställas i kyrkostyrelsen. Vi räknar med att runt jul eller före jul ska det komma ut en beskrivning på de olika tjänster och funktioner som kommer att finnas i det centrala arbetet, centrala kansliet.
Och att personalen ska kunna lämna intresseanmälningar och det ska sedan bli ett bemanningsarbete under januari. Just det. Och när är då, när sitter det folk här överallt i de här lokalerna som är ganska så tomma ännu? Ja, vi sitter ju några stycken här. Ja. Men när det ska vara riktigt inflyttat, det hoppas vi ska bli under mars månad. Mars månad. Mm. Ja, och det var ni välkommen att komma här tidigare också till exempel. Så har vi bjudit in till ordförandedagar. Ja. Och det är ju en möjlighet också. Det finns information på det på hemsidan om det. Och det vill jag flika in. Både om det här samtalet och webbsändningar och tidpunkter och så. Och om ordförandedagar i januari. Så titta på hemsidan. Hemsidan är bra. Och nu, du som tittar just nu, du är ju här så att det är ju väldigt bra. Tack så mycket. Alltså, vi får se om det kommer några frågor till dig. Och då får du lämna det här. Nu byter vi plats och tar in Torove istället. Hej Torove. Hej Lasse. Välkommen. Tack för det. Hur mår du idag? Alldeles utmärkt. Ja, bra. Du, det är ju lackan mot advent. Ja. Ja, det är första advent nu på söndag, det vet du. Ja, jag vet också att gemensam framtid ber i advent. Just det, och det tänkte jag att vi skulle tala lite grann om. För att det har ju gått ut ett brev till alla församlingar. Det är väl sant? Det är sant, ja. Mm. Och i det brevet fanns det bland annat med en särskild bön inför första advent. Bakgrunden till det är ju lite grann att vi hade ett bildarmöte i juni när kyrkan gemensam framtid bildades. Mm. Sen i början av hösten så var det ganska många församlingar som hörde av sig på olika sätt och funderade tillsammans med andra och inom sin egen gemenskap om hur skulle vi kunna manifestera det här hos oss. Vi ser ju inte kyrkan bemannad och tydlig sådär förrän fram i vår som vi nyss har hört. Just. Men den finns. Ja, den gör det. Ja. Och man behöver be för den. Absolut. Så att det ledde till att vi bad de som ansvarar för det här fokusområdet Bibel och bön. Mm. Att formulera en särskild bön att användas i första hand när det nya kyrkoåret startar. Den nya kyrkans första hela kyrkoår. Så här. Vilket då är på söndag? Det är på söndag. Ja. En adventsbön, alltså, den finns också på hemsidan. Men den skickades också ut med ett församlingsbrev till alla församlingar alldeles nyss. Och det kan det vara så att det bara gått en till varje församling. Så man får vara lite aktiv och på den. Ja. Vad firar du första advent på söndag? Det firar jag i Immanuelskyrkan i Stockholm. Ja, kommer bönen användas då? Kommer den att användas, det vet jag. Det vet du, ja. Ja. Och det är ju lite nu då, för vi som vet om att den här finns och så, vilket vi hoppas i många, att vi kan känna att vi tillsammans använder den här och också på det sättet hör samman på första advent och får be tillsammans. Så det är ju en bön med viss koppling till just första advent, men den tål att bedjas flera gånger kan man ju säga. Och just det här bönen överhuvudtaget är ju någonting som är ganska så viktigt och som vi talar mycket om och som vi hoppas att församlingar ber mycket för den här processen och vi ber också tillsammans. Vi ska avsluta den här webbsändningen om en liten stund med att faktiskt be den här bönen som går att använda som en växelläsning, och det kommer vi göra också här när vi kommer ta in lite fler folk i studion och avsluta precis som vi alltid gör med en kort bön, men också i det här fallet om att använda alldeles särskilt framtagna adventsbönen. Men i väntan på det så ska vi få se ett litet klipp ifrån Baptista från medarbetardagar i Strängnäs. Och vi gör ett svärt kast och kastar oss dit, varsågoda. Nu. Hej, vi befinner oss alltså på Baptistsamfundets medarbetardagar i Strängnäs. Och de har i år temat Drömmen om församlingen. Så därför så står jag här nu med Per-Inge Tidström som jobbar med pionjärarbetet för Baptistsamfundet. Och Lennart Nilsson som är pastor i Helsingborgs baptistförsamling. Och jag tänkte börja med att fråga Lennart, vad har du för drömmar om församlingen? Ja du, det är många drömmar och ändå kan jag sammanfatta det kanske till en enda. Det är att församlingen skulle få vara en mötesplats för människor. Regn och jag, vi skojar lite grann omkring det här, men har också det här namnet Mellanrummet som ett
säga, en sorts beskrivning av det här. När vi, ibland när vi möts så har vi har väldigt mycket med oss. Alltså hindrar alla de här förutfattade tankarna, meningarna och orden och sammanhangen. Vi hindrar oss att mötas. Min dröm är att församlingen, hur den än ser ut, formen, liturgin, orden eller tystnaden eller vad det är, det spelar mindre roll egentligen än just att vi får ett möte. Och där det här tillhörighet skapas mellan oss som gör att vi kan fylla det med det som händer just nu. Det är vårt intressant. Jag vill fråga Per-Inge, hur tror du att vi kan arbeta för att skapa bättre förutsättningar för människor att mötas i våra församlingar? Jag jobbar ju med församlingsplantering och är man intresserad av det, tänker man på det hela tiden. Och för mig handlar det mycket alltså, om det vardagsnära. Det finns ett begrepp som många använder idag som man kallar för simple church. Alltså det enkla vardagliga mötet mellan människor som det har pratat om här är själva nyckeln. Och jag tror att vi måste liksom uppgradera de vardagliga, enkla relationerna människor emellan och se vad det betyder att man möts på dagis, man träffas på jobbet, man har en stund i shoppingcentret eller någonstans. Och där liksom gör församlingen levande, som ett möte människor emellan. Det vi tror att Jesus är närvarande, det har han sagt att han är. Hur kan vi som kyrka eller samfund arbeta med det här för att underlätta för församlingar att komma dit här med sitt arbete? Mm. Jag tror ju att vi måste vara ärliga i vår, ska vi säga, utvärdering av oss själva. Liksom man ser på oss själva med lite utifrån perspektiv. Det är lätt att vi går upp så i verksamheten och aktiviteterna så vi ser inte oss själva. Ibland behöver vi både se på styrka. Många människor sätter ut oerhört värde på församlingen även om de inte själva är medlemmar i den. Och vi själva kanske ibland underskattar vad som faktiskt växer och som finns ibland oss. Det där tror jag är en bra start, alltså att börja i att utvärdera vad vi har. Jag tror det handlar om att välja. Att jag som medlem väljer att vara i samhället, inte att gå till församlingen och sedan gå hem på församlingen, utan jag är församlingen hela tiden. Och det är ett val jag gör. Tack så jättemycket Per-Inge och Lennart för att ni ville dela det här med oss. Och nu över tillbaka till studio. Tack så mycket för det. Välkomna tillbaka till studion. Och här, nu har vi också fått in, förutom Torova Ansvisen, jag har sett tidigare, fått in Anders Marklund från kyrkoledning och Helene Åkerman som är konferenssamordnare och ja, det är mycket. Men nu ska vi avsluta tillsammans och vi använder oss av den adventsbön som alltså ligger ute på hemsidan och som vi hoppas att många församlingar i gemensam framtid kommer att använda. Och vi kommer läsa med en ledare och så två grupper och så alla. Så att det här är ett sätt att göra det. Men vi ber. Jesus Kristus, vi kommer till dig. Du som kommer oss till mötes. Vi kommer med längtan och förväntan på din närvaro. Tack för att du möter oss, var och en med varma ögon. Jesus Kristus, vi hoppas på dig. Du som kommer ur Guds framtid. Vi ber för alla församlingar som vill en gemensam framtid. Låt Guds goda ande leda oss att följa din väg. Jesus Kristus, vi vill leva med dig. Du som rider på åsnan, du som vandrar med fötterna på jorden. Vi ber om mod att vara en kyrka som vågar din anspråkslöshet. Hjälp oss att leva i din frälsning för skapelsens helhet. Jesus Kristus, vi kommer med förtvivlan. Du vet vår oro över ondskans och våldets krafter. Vi ber för människor som drabbas, för offer och förövare. Inneslut oss alla i din barmhärtighet. Hjälp oss att leva fred. Jesus Kristus,
Vi kommer med vår glädje. Du ger oss liv, gåvan att älska, kraft för den dag som är. Vi ropar vårt hosianna och ber om din välsignelse. Över din värld, över hela din kyrka, över oss var och en. Amen. Så tackar vi dig som har tittat och lyssnat idag. Du är välkommen åter nästa vecka. Samma tid, samma kanal, klockan 14 på tisdag. Välkommen då.